Välkommen till Gåfotbollspodden. Hej och välkomna till Gåfotbollspodden. Mitt namn är Charlie och jag kallas även Polpito. Här är min kollega som kallas för Toré. Ja, Toré. Toré. Men och här på våran Gåfotbollspodd kommer vi prata mycket taktik, skott och lite regler och vi kommer snacka lite saker som har hänt. Och mycket av vad som har hänt i matchen och gjorde vi många mål, förlorade vi, vann vi. Den här matchen gick ju väldigt bra. De tre första halvlekarna gick ju riktigt bra. Ja, vi kör 15 minuters halvlekar. Vi kör 15 minuter. Ja, vi körde ju tre stycken. Sen bytte vi sida för vi tänkte att vi vill testa att byta. Men det blev bara sämre. Ja. Alltså, gick typ fyra halvlekar och det gick bara dåligt. Ja, men sedan... I slutet. I slutet var det ju rättade vi upp det. Men då tar vi första halvlek. Då går vi in med 2-0. Då sparkar jag av den. Och jag passar en tunnel. Jag sparkar av den. Jag passar den till Torea. Och jag... passar inte Charlie genom att jag har en tunnel på Mike. Så Charlie skjuter in den i mål. Ja, alltså nästan uppe i krysset. Den kom lika högt upp fast det var ju i mitten bara. Ja. Men... Och sen blir det nästan samma läge. Ja, att du gjorde en pass till mig. Och jag kom springande på längden. Och så sköt jag med ytterfoten bara så rakt in i mål. Ja, det var ett riktigt snyggt mål. Ja. Men assisten på mig när jag gjorde tunnel på Mike. Alltså. Det var snyggt, riktigt bra assist på den. Men, och sen andra halvlek vet jag inte helt. Då gjorde vi några vanliga mål bara. Ja, fast vi gjorde inte så många mål. Vi gjorde 2-1 gjorde vi där. Men jag vet inte vi gjorde 2-1. Men jag vet inte hur målen var. Just de där två första kom man ihåg. För de var riktigt snygga. Ja, det var vi som gjorde dem också. Ja, men vi gjorde ganska många mål. Ja, vi gjorde ganska många. Alltså, jag ska säga... Bra match, alltså jag tyckte det var väl ganska, alltså det var svårare än man tror, för gåfotboll känns väldigt lätt, det är bara exakt. Men man vill, alltså jag som går i fotboll innan, speciellt, man vill ju bara när man ser bollen 2 meter framför, man vill ju bara springa och ta den. Ja, exakt, och speciellt om man inte står still väldigt mycket. Ja. Om man går lite mer, alltså ganska intensivt. Och har tempo liksom. Ja, exakt, då kommer man över det lite mer. Ja. Men ska jag, spelregler, vad heter det, man måste gå med bollen, det är ganska... Alltså det förstår man ju nästan på namnet. Men inte lämna en fot. Ja, om man måste ha en fot i marken hela tiden. Och om man springer då blir det lite hoppigt. Alltså att man hoppar lite mer. Att man har ofta båda fötterna i luften. Och om det blir att man börjar springa. Då så blir det frispark till andra laget där det hände. Ja. Och sen har vi, man får inte sprätta eller skjuta högre än knä. Ingen målvakt kör man med. Det blir väldigt svårt med målvakt. Ja. Man skjuter ju bara innanför handbolls... Eller målgården, alltså målgården. Straffområdet på fotboll. Vi kör ju inomhus, det är ganska liten plan. Vi kör ju utomhus, när börjar det? Ja, om ett tag, inte så länge kvar. Och då kör vi Nacksta. Femmannaplan. Jag tror att det är en femmannaplan. Ja. Men om ni kommer dit så ser ni ju hur det ser ut. Ja, det är ju öppet för alla åldrar. Ja, exakt. Och så, ni behöver inte kunna fotboll sen innan. Alltså. Ja. Jag kunde ingenting om att gå fotboll. Jag har gått till fotboll innan, men det behöver ni inte heller. Nej, men det som var så kul var att... Eller det var... men vet du behöver ju bara ett par skor och lite bra kläder. Så kör du på. Men annars... Och så, vanliga träningskläder. Liksom, ja, exakt. Flaska skor... Ja, det är allt som behöver. Sen kan ni ju kolla med oss, kanske på Facebook skriva eller... Något, om man inte har någon av diverse grejer. Det är ju Facebookgruppen, vad heter det? GIF Sundsvall gåfotboll, det är något sånt där. Ja, gåfotboll, GIF Sundsvall. GIF Sundsvall gåfotboll. Och där kan ni ju se tider och sånt. Men just nu har vi på Katrinelundshallen i Haga 1-3. Ja, vi 15 kör 15 minuters intervaller. Ja, vi kör 15 minuter varje match. Det kan vara 10 också. Det, på det kan vara 10, hur matcherna ligger till. Och så kör vi ofta, vi kör ju alltid uppvärmning gör vi ju innan. Där vi går lite på hälar, lite tå, stretcha lite och så. Det är ganska viktigt det är så ganska att du inte sträcker dig. Och det är ju öppet för alla åldrar och så att ni kan vara hur liten som helst och hur gammal som helst. Ja. Det vill ju speciellt... Alltså nästan vilken sport som helst som ni gör vill ni ju helst
vad heter det, ha uppvärmning innan. För att när jag inte gjorde det på en fotbollsträning och jag sprang, så sträckte jag ju benet. Och det gör ju riktigt ont och man vill inte göra det. Och vad heter det, och om ni kommer från en rehab eller kanske har gjort illa er eller något, så är det jättebra att spela gå fotboll, för att det går inte så snabbt och alla är så trevliga och så, och det är bara att sätta sig på bänken om det inte går, om man blir trött och så. Och ja, men det är liksom ingenting du behöver känna att åh nej, nu kommer jag hit, alla kan du här. Alltså, ja, exakt. Jag ska säga, alla är på samma level. Det är några som är yngre och det är några som är lite äldre och... Ja, men som Tore här, det var första gången för han idag. Ja. Och det gick ju jättebra för han. Ja, han hade jättekul. Alla är trevliga där och så här. Och Thomas är ju ledare där. Han är väldigt engagerad i GIF Sundsvall och sånt. Ja. Vi skulle försöka få han och säga till dem i GIF Sundsvall att kanske vi har en podd. Det skulle vara det skulle vara kul om vi kunde få till något sånt, att vi har GIF Sundsvalls gåfotbollspodd. Men annars, ja, det var inte så mer än så. Eller? Alltså jag vet inte, men alltså, om man sen hur hela matchen gick, ska jag säga att det gick bra början och slut. Mitten var ju så där. Ja, då tog de gröna över lite. Ja, men det var ju... Vi var blå i alla fall. Ja, vi körde blått och de var grön. Vi vann ju typ i slutet. Ja, alltså mål och skott var vi nog bäst på. Ja, de var nog lite bättre på assist. Ja, de var bättre de passade och mycket. De passade bättre. De passade liksom långa, bra. Ja, de hade lite mer, de såg upp mer och letade mer, lite mer. Vårt lag var lite ändå, för snabb. Vi pushade bra upp. Ja, liksom. vi pushade bra upp. Fast det var mycket när de drog ner. Alla var där uppe. Det var lite svårt. Ja, vi måste börja med att någon kanske vi skaffa i alla fall en eller två backar. Så att vara där ner och... Ja, och det är det som är så bra. Om man inte orkar springa upp eller gå upp hela tiden. Då kan man ju säga men min kropp är inte helt i form. Så att, eller idag kan man säga eller något. Så det är ingen målis. Nej, det är exakt ingen målis. Men så att... Om man tycker att det är lite för mycket att springa upp och, eller gå upp och ner hela tiden, så kan man vara där nere och backa. Jo, fast nu körde vi ju att vi inte hade så många positioner. Folk var där de ville. Och man det var lite så, ja. Alltså, då, jag kände att det blev lite att alla var som en klump plötsligt. Ja. Nästa gång måste vi mer sprida ut oss. Och sedan, när vi gör ju den här podden dels för att vi ska få mer att spela med oss och så, men... Det är bara roligt att göra en podd liksom. Ja, exakt. Det är kul att göra en podd. Men annars gör vi den ju också för att... Och så... Bara för att vi får folk att vara med och ha kul med oss och så. Och vi vill ju säga också att vi... Just nu har ju vi ganska bra mickar och ganska bra ljud. Ja, om man är intresserad av att göra en egen podd. Du måste ju inte ha... Du kan ta din telefon... Bara så länge du har typ en telefon. Som man kan spela in på så går det jättebra. Man behöver inte det finaste och det bästa. Om man tycker att det är kul att göra poddar eller göra musik överlag. Kanske man vill skaffa en riktig mick eller något. Man kan ju alltid hitta begagnat bilar. Ja, begagnat kan man hitta jättebra. Ja. Fast vi kommer ju lägga ut på SoundCloud. SoundCloud. För att vi känner ju att Spotify, det kostar ju pengar och alla kanske inte har Spotify. Och SoundCloud är ju gratis. Och alla kan ju lägga ut på SoundCloud om de har den appen. Så vi lägger ut där. Vi kommer lägga ut på SoundCloud. Och våran podd kommer heta Gåfotbollspodden inom parentes GIF Sundsvall. Ja, vi har ju en Facebook-sida också. Den heter GIF Sundsvall Gåfotboll. Ja, någonting sånt med GIF och Gåfotboll. GIF Sundsvall Gåfotboll tror jag att den heter på Facebook. Och där får ni mycket så här information, ja. Om sånt. Vi försöker ju lägga ut varenda vecka. Eller det kan ju speciellt bli 3-2 gånger per vecka. Eller om man kanske sover över eller något. Ja, eller kan bara, det bli mer. Vi kan ju göra 2 på en dag. Vi vet inte hur vi känner. Men just nu är ju vi väldigt unga. Pulpito. Jag är 10. Och Torre är 13. Ja, jag är Pulpito och han är Torre. Så vi kommer ju försöka så mycket vi kan. Speciellt när vi är med varandra ska vi försöka en podd. Ja. Men ibland kanske vi gör annat. Vi brukar vara mycket i naturen också. Ja, vi gillar natur och sånt. Men vi ska försöka
hålla på så mycket vi kan. Ja, vi lägger upp mycket om gåfotboll. Vi kommer ju bara lägga upp om gåfotboll. Ja, vi kommer lägga upp om gåfotboll på den här podden. Men kanske... Vi kanske kommer göra en till podd där vi bara men då kommer vi nog länka den i någon beskrivning eller något. Vi kan ju säga vad den heter när vi skaffar den. Ja. Vi tror att vi kommer skaffa en för att då kan vi prata om saker som händer eller bara... Vi kan bara prata med varandra. Sitta och snacka skit. Ja. Ja, men det var allt för oss skulle jag säga. Ja. Men bra. Ja, men tack för att ni har lyssnat. Tack för att ni har lyssnat. Hej då. Hej då.